Hej allihopa, det var Susanne här och det här är en ny vlogg. Det var inte riktigt planerat att jag skulle åka iväg någonstans idag, men jag ville göra det. Och jag ska göra något liknande som jag gjorde igår. Jag ska hoppa lite grann, fast det blir inte lika mycket som igår då, men några få saker. Och så ska jag väl gå in i en annan affär och lägga undan en grej. Ja, så får jag. Jag kommer göra det ungefär det vanliga som jag gör när jag är ute och sorsar. Titta i affärer, prata med folk i de affärer, stamkund och allt det där som jag brukar. Och det är ganska varmt som sagt då. Det blev varmt redan på förmiddagen. Det var lite olika. Ibland kommer inte värmen först på eftermiddagen. Ibland kommer den redan jättetidigt på morgonen. Så det är jobbigast oftast när den kommer redan tidigt på morgonen. Om man liksom vaknar och det är supervarmt. Typ, det känns så för mig i alla fall. Det är egentligen värst tycker jag. Jag tycker det är lättare när värmen kommer senare. För då hinner jag oftast, om jag åker iväg då till exempel, så hinner jag oftast hem innan den värsta värmen kommer. Därför föredrar jag det då. Så att jag vet inte exakt hur lång den här vloggen kommer att bli. Men den kommer nog inte bli mer än max kanske 3-4 minuter. Eller mindre till och med. Så ja, det blir en liten tur idag också. Ibland är det skönt att bara lämna hemmet och göra någonting. Man vill inte alltid vara fast hemma och uggla. Så ja. Jag väntar för att gå. Jag vet inte vad mer jag ska säga egentligen. När jag kommer hem så, eftersom jag kommer shoppa i alla fall lite grann idag, så kommer jag nog göra en liten kort hålvideo sen när jag kommer hem sen. Senare sen. Så som vanligt. Eftersom jag gjorde en liten extra tur idag. Så vi ses lite senare helt enkelt. Nu avslutar jag den här vloggen. Så likea den här videon, kommentera nedan vad ni tycker och prenumerera på min kanal om ni är nya på min kanal. Tipsa gärna andra som sagt på min kanal och det. Det vore kul. Så syns vi i nästa video helt enkelt. Tack för att ni tittade. Hej då.